Idag tänkte jag ta mig ut i skärgården. Så jag fixar lite kaffe och macka. Att vi ska besöka skärgården i detta avsnitt betyder inte att vi ska åka ut och åka båt, för det gör sig inte möjligt just nu. Vi har väldigt mycket is i Vänern i år och jag tror inte vi har haft så här mycket sedan 2013. Man har just nu full mobilisering av isbrytarstyrkan och det gäller restriktioner för sjöfarten. Från TSS Gälludde och TSS Hinnelsrev så har man avlyst från och med 29 januari och som längst till 12 april på grund av isbildning. Vi ska göra så att vi tar bilen ut till Spikens fiskehamn. Det här är hemmavatten för mig. Jag har seglat i de här vikarna sedan 70-talet och då hade min bror en stor triss och vi besökte varenda liten vik och utforska alla vasskuggarna. Här kan ni se att vi åker över Ullersund, bron som förbinder ön Kållandsö med fastlandet Kålland. Och vi tar oss vidare ner mot Spiken. Säger vi välkommen till Spiken. Vi ska gå och kika lite grann hur det ser ut på vintern på Spiken. På sommaren kan jag säga är det mycket folk, turister och saker som händer här ute på Spiken. Men nu är det inte sommar utan nu är det vinter. Sommartid så kan det vara ganska många turistbåtar som passerar igenom här. Har man som plan att gå från Göteborg och gå Göta älv och sen gå över Vänern för att ta Göta kanal ut till Östersjön så passerar man många gånger igenom Kållandsö skärgård. Då kan man stanna till i Spiken eller också man kan gå vidare från Spiken och besöka Läckö slott som ligger alldeles intill. Har en liten båtkran här. Men vi har inte sjösättning för några större båtar. Så finns det en liten ramp här nere också. Traila i båtar. Och det här är gästhamnen då. Det är bryggor. Lite drygt. Det är faktiskt en båt som ligger vinter. Ligger här. Rejält tjock. Ser hur isen trycker på bryggan här, för bryggan är så lutar jättemycket och det är ju isen utifrån som trycker in. Får bryggan ligga snett så här. Sjömyren. Inte båt som ligger här.
Det kan man fundera på den genuan. Han har inte ens en genuastrumpa på, men och seglet sitter på genuan hela vintern här ute. Det kan vi prata om slitage på segel. Sommar så är det ju kaféer, köpa glass, restauranger och även en pub lite längre ut här. Och mycket folk som besöker som kommer hit. När jag var ung på 70-talet och jag har mina första minnen härifrån Spiken, då var det mest några gråa fiskebodar som var här ute och de lokala fiskarna la till här och släppte av sin fångst. Mer var det inte. Sen på 80-talet så har man börjat bygga ut och det har blivit en stor turistattraktion. Både för båtfolk som kommer och stannar till men även landvägen. Det man fångar här är mestadels gös, abborre, siklöja och lax. Mest känd är man dock för sin Vänerlöjrom. Förr så var ju siklöjan endast en biprodukt i fisket, men idag är det en lokal delikatess. Idag har Vänerlöjrommen en skyddad ursprungsbeteckning, SUB, precis som Kalixlöjrom och champagne. Och det har ju gjort Spiken till ett gastronomiskt centrum. Jag är i min hemmahamn i Lidköpings småbåtshamn. Och när jag ställer av min båt på hösten och lyfter upp den så vill jag gärna ha min tank full med diesel. Så många gånger blir den sista turen hit ut till Spiken. För det är där man kan få tag i sjödiesel, nämligen på Kållandsö. Det är fantastiskt att se vilken skillnad det är på vinter och sommar här ute på Spiken. På sommaren så är det fullt med folk här och nu, den här turen som jag gör, så möter jag inte en enda människa på hela stunden jag är här. Vissa ställen här utanför Spiken är fågelskyddsområde där man inte får lägga till med båten. Det är ganska troligt när man ligger här ute i skärgården att man får se Nordeuropas största rovfågel, nämligen havsörnen, och även fiskljus är vanligt. Rakt ut här ligger SSVs uthamn Mista Udde. Min plan från början var att traska över isen här dit ut, men det blåser nordan och är lite väl kallt, så jag bestämmer mig för att ta turen genom skogen istället. Jag hade inte varit rädd för att gå på isen för att den är bra tjock. Jag skulle uppskatta att den här ligger någonstans mellan 30-40 centimeter i tjocklek.
I've been cynical, oh so cynical. Never thought somebody could save me from another fall, from another scar. But I'm all healed up, standing steady. I couldn't see colors, it was all in gray, till you showed me every shade. Now I feel like summer on a rainy day, like there's nothing left in my way. So if I ever lose my mind, I'll be fine, 'cause you're my silver lining. And if my world comes crashing down, I'll be fine, 'cause you're my silver lining. Yeah, you shine like a ray of light, cutting darkness out of my life. I'm alright again, like a child again. Now the universe is a wonder. I don't care where we go, don't care what we do, as long as you're with me and I'm with you. I couldn't see colors, it was all in gray, till you showed me every shade. Now I feel like summer on a rainy day, like there's nothing left in my way. So if I ever lose my mind, I'll be fine, 'cause you're my silver lining. And if my world comes crashing down. Här vid Mr. Ödde så droppar man ett ankare från aktern och så lägger man fören mot bryggan. När man sitter här på dagen eller på kvällen så har man ett fullt skådespel som försiggår utanför i sundet. Det är turistbåtar, det är lokalbefolkning som ska in till Spiken och köpa glass och full trafik igenom här, så man får inte en lugn stund. Tycker man om liv och rörelse så är det ett fint ställe att ligga på. Vill man ha det lite lugnare så rekommenderar jag att gå och lägga sig ut i någon vik längre ut i skärgården. I will never be cruel, like the world was to me before I found you. So if I ever lose my mind, I'll be fine, 'cause you're my silver lining. Det smalaste området att passera när man går genom Kållandsö skärgård, det är det vi ser på bild här, och vi kallar det för kistorna eller stenkistorna, där man får gå emellan, och det är väl en bredd på 5 meter ungefär. I'll be fine, 'cause you're my silver lining. Nej, nu börjar det bli kallt. Dags att gå hemåt. Tack för att du har kikat den här gången och hoppas vi syns nästa vecka. Ha det bra. Hej!